Wanna shake the ground, wanna break away, let loose. I'm tired of waiting, gotta make that move. All the neon signs, now they shout to me. God morgon! Jag är lite stressad just nu, som det alltid blir när jag ska med flyget. Idag är alltså söndag, det känns ju verkligen som en måndag. Men det är tydligen söndag. Och det är idag det är dags för Exide-eventet. Ni vet, jag hade ju en slags tävling på Instagram där de liksom söker nya ambassadörer. Och nu är det dags för det första eventet med dem. Så det ska bli så kul att se liksom vilka som är där. Ni vet att jag alltid brukar vara rädd och ha panik inför event. Men det känns ju mycket roligare att fara på event med följare. Då kan man hoppas att det är någon introvert person där. Annars kan jag känna att i influencersamhället brukar jag känna mig som den enda introverta jäveln. Men när jag låg och då skulle försöka sova igår, jag hade ju panik. För jag bara, jag ska på halv fyra, och så låg jag bara vred och vände mig. För jag var stressad och nervös och sånt där. Så man nej. Och i alla fall, då får jag ett sms från SAS, bara, ny avgång. Jag bara, what the actual fuck are you kidding me? Så flyget är försenat 2 timmar. Tänk vad, hur visste de det redan igår kväll? Det måste vara typ att piloten passar på. Och man, nej men vad fan, jag tror jag tar en drink. Så flyttar vi fram flyget 2 timmar, då borde jag vara körbar. Jag tänker att det är något sånt. För annars bara, jag var tankad annars var liksom. Jag är inte så insatt faktiskt i flygbranschen, så det kan ju vara något annat. Ja, så egentligen hade jag ju landat typ 9. Men nu kommer jag landa 10 över 12. Och eventet börjar 12:30. Och då kommer jag typ att vara i stan 12:30. Så nu kommer jag komma sent, och jag hatar att komma sent. Det är mitt värsta. Men vad ska jag göra liksom? Jag får ju tänka att det är ju inte mitt fel. Jag kan inte styra SAS. Även om jag vill. Och jag som hade tänkt liksom, jag hade verkligen sett fram emot att ta en shoppingtur och bara, woohoo! Men nej, nej. Och nu kommer det bli så här, alltså, om mitt flyg går istället då, alltså 11. Och sen åker jag hem 6:00 och fattar det. Det blir verkligen jätte, alltså kort tid i Stockholm. Jag ska bara fram och tillbaka i princip. Satan. Jag funderade ett tag, vad ska jag boka om? Alltså, boka nytt flyg hem och åka hem på kvällen. Men då såg jag ju att det är en fucking pingsdag. Och det verkar som att butiken är ändå inte öppet länge på söndagar. Så då känns det ju bara ovärt att sitta på flyget i många timmar. Alltså jag känner jag been there, done that. Jag är så jävla less på Arlanda Airport. Deras jävla priser och deras utbud på inrikes delen i alla fall. Sist köpte jag en sallad som var så jävla äcklig. Och jag betalade typ 150 spänn. Alltså jag kände mig förbannad hela jävla veckan på grund av det där. Men nu måste jag egentligen rusa till flygbussen. Jag hoppas ju att de har meddelat flygbussen liksom att ni måste köra 2 timmar senare. Men det borde de ha koll på. Ibland känns det som att jag måste ordna allt. Har ni kollat faktiskt med busschauffören eller ska jag höra av mig till den? Jag har ju telefonfobi, men jag kanske kan skriva till någon på Tinder eller något. Och det ska vara skitvarmt i Stockholm, och jag har verkligen, alltså jag hade verkligen kallpanik igår då. Jag skulle försöka anordna en outfit. Men jag kan ju tänka mig något värre än att sitta på ett flygplan och flygplats i kort. Ni vet, jag gillar ju inte kort överlag. Det känns som att man kommer få kommentarer. Men, alltså, gud vad du har på dig mycket kläder. Jag har helt enkelt jeans och en tisha. Och sen tog jag ett par snygga skor. Jag tänker, alltså det funkar jämnt. Och jag vill ha något jag känner mig bekväm i. Jag ändå mest ska sitta fan på transportmedel idag. Det känns som att det är en typ av människor som kommenterar andra. Alltså jag skulle aldrig säga att någon bara, gud vad mycket kläder du har med dig. Eller typ, den här är standard. Gud vad stor väska du har med dig. Man bara, ja men låt mig ha det, alltså, ska jag kommentera dig liksom, dig och ditt liv? Men gud vad stora tissar du har! Oj, sorry, nu är jag irriterad så här på morgonkvisten. Och jag har en väldigt liksom simple makeup. Jag tänker om det ska vara så här varmt, jag ska flyga, inte fan orkar jag ha någon lösning med fransar och eyeliner som kletas på, ni vet sånt. Okej, nu måste jag faktiskt skynda mig som fasiken här. Vi ses i Stockholm! Vi ska till Djurgården, ska vi träffas på Josefinas. Jag faktiskt var där en gång på ett möte. Det var väldigt nice ställe, men jag kände bara, alltså de här personerna jag är med, vad fan är det här? Nej, så var det inte riktigt, men... Men nu måste jag dra. Ses i Stockholm! To write a story, wanna shape the new. Nu börjar jag bli lite orolig. 5 minuter sen bussen kommer den inte att komma. Och det är bara jag här.
Det brukar som stå ganska många. Kanske inte så många som åker tidigaste planet på en söndag morgon. Men varför kom inte bussen? Måste jag fan ringa till min mamma och väcka honom. Men visst fan borde bussen ändras. Men alltså, det här är ju så typiskt mig. Jag började skriva till mamma i panik. Jag ska inte fly bussen, jag anpassar sig om flygen är sena. Jag bara, jag har stått här nu i kort och den är sen och bla bla bla. Och hon bara, nu får du ringa till busstationen, bla bla. Och då började jag tänka, jag bara, nej men just ja, det är ju 75 minuter före avgång. Jag tänkte att det var en och en halv timme, men det är 75, alltså en och en kvart. Så jag bara, okej, men då kommer jag om en kvart, då är det lugnt liksom. Sen går det 25 minuter. Så tänkte jag, nu måste vi verkligen räkna här då. 75 minuter. Och alltså, jag hade gjort det här flera gånger i mitt huvud, bara 75. Och jag fattar inte hur jag kunde få det till 20 i 9. Det hade ju varit 20 i 10. Så summan av kardemumman är att flygbussen går ju för fan 5 i 10. Och jag måste gå om skolan från scratch. Alltså, jag kan inte börja på någon så här högskola. Utan jag måste börja om för fan, när lär man sig klockan? Det är för fan i ettan. Åh! Så jag fick ju gå hem igen. Men nu måste jag snart gå igen, för jag stod ju där rålänge. Åh, det var inte bra start på den här dagen, jag är skittrött. Nu hinner jag städa lite grann, alltså det ser för jävligt ut här igen. Tänk om nu om det blir att det kommer bli tvärtom, bara, nu har jag missat bussen, jag tänkte fel. Ja, hellre att man är där för tidigt i alla fall. Men som sagt, jag ska snabbt städa lite grann innan det är dags att dra på riktigt då. Ja. Alltså vilken jävla start på morgon. Jag står alltså och väntar på bussen omgång 2 och ser då att det står att flyget avgår, eller flygbussen avgår liksom ordinarie flygtider. Så det var ju med att jag skulle åka till alltså flygplatsen vid 7, eller vad fan är vi, frågar vi inte om klockan. Och sen sitta där i flera timmar. Sämsta jävla start på morgon. Så det går alltså ingen buss nu, utan mamma måste komma och hämta mig och skjutsa mig. Åh, tur man har en mamma i alla fall. Men satan så förbannad jag blir. Helvete. Jag var så arg och frustrerad. Jag var ännu mer trött än vad jag någonsin kunde ana. Och det har börjat bli varm också av all den här aggressionen och paniken. Alltid är det någonting när det kommer till mig. Helvete. Ja, eller ha ett viktigt businessmöte. Businessmöte? Ja, då är det väl värre att torka någon gamling i äfflet. Ja. Tvätta en kuk. Ja, det är det ju. Absolut. Jag tänker positivt. Och det tar ju 40 minuter att komma fram. Jag ska ju fan hem snart. Alltså 18 går mitt plan hem. Wonderful day. Nu måste jag försöka tänka positivt. Vi spelar. Äntligen framme. Och det blir liksom såhär hälsa, ljud och miljö och hur det var. Det är min som är min Ja, Okej, det var nog den kortaste vistelsen ever. Någon någonsin typ har gjort i Stockholm. Jag var alltså på brunch, sen får jag hem.
Nu är jag alltså på Arlanda och ska vänta här ett tag tills vi tar mig hem klockan 18. Då. Det känns skönt att vara hemma ändå en bra tid. Så ja, ses hemma igen. Got a restless mind. Med make-en. Men alltså mitt hår, visst har det varit så konstigt idag. Jag har inte förstått någonting vad som hänt. Det är som att det är typ kvar balsam. Ja men vad säger ni, kan man kanske komma med Guinness rekordbok nu? Kortaste vistelsen i Stockholm ever. Jo, det var norrlänningen Sandri som fixade den delen. Jajamensan. Nej men alltså vad jävligt synd att flyget var så försenat. Och att jag kom sent liksom till eventet. Det var ändå kul att träffa alla. Och det var en jätte, alltså magisk brunch. Så mycket att välja på. Men det här var alltså första eventet i vårt samarbete med Exide Non Alco. Så det var jättekul att träffa hela squadet och nästa gång, eller tror du nästa gång vi ses, då ska ju vi på Pride-tåget. Herregud. Jag har ju aldrig varit på något liknande, men jag kan tänka mig att det blir skitskul. Då åker man väl typ på en vagn och sånt där. Så de hade ju som planerat lite grann där innan jag kom. Ja, vad sa de? Det skulle vara blommor på. Ja, men det var ändå en kul dag. Även om det hade varit väldigt kort och intensivt så är jag ändå tacksam att jag fick komma liksom och få vara med. Och alla var så trevliga och snälla, så jag har ju som oroat mig här lite grann i onödan. Men det är väl som vanligt. Sandra Oroskvinnan Lindahl, så heter jag i andra namn. Så nu har jag precis kommit hem, tagit bort make-en, sen har jag letat tvättstugenyckeln och hemnyckeln. Alltså jag känner att vad är det för något jag håller på med? Jag har ju problem, så jag letar den här tvättstugenyckeln nu hela veckan i princip. Och nu kände jag att jag måste ha den, så jag måste tvätta imorgon, jag har skitmycket tvätt. Och då försöker jag tänka igenom hela mitt liv, bara, när tvättade jag, vad gjorde jag, vad hade jag på mig? Och till slut så kom det som en tanke från ovan liksom, just ja, du hade ju den där random kjolen som du aldrig har haft för. Bara ja, så nu har jag ju äntligen hittat den då. Och nu kan jag slappna av. Alltså det är som alltid ångest när man vet att man har borta tvättstugsnyckeln. Men nu är typ klockan efter 9 på kvällen, jag tänkte gå ut på en kvällspromis. Jag har ju suttit hela dagen så jag känner att jag måste röra på mig. Annars kommer jag typ inte kunna sova. Men jag har så brutalt ont i magen. Och det har blivit, alltså jag blir allergisk mot flygplan eller någonting. För varje gång jag flyg så får jag jätteont i magen. Visst är det konstigt? Vad kan det vara? Luftturbulensen kom fan in i min mage eller någonting. Kanske är att man sitter så mycket. Så jag tänker om jag går ut nu och rör på mig så hoppas jag att det ska förbättras. Alltså det är så ont så att jag har typ stått så här, ni vet. Bara. Kan man stå i en viss position, please God, save the queen. Så jag ska ta med Viggo och gå. Theo får stanna hemma för den är så jävla seg. Hörde du vad Matti sa om dig? Jo, du är segis och du är snabb. Orkar du gå ut, Viggo? Åh nej. Ska jag gå själv? Matti sa att ni är inte närvarande. Nej men hej, bit inte på lillebror, du brukar ju säga åt dig. Båda hundarna fick stanna. De verkar trötta och mamma är en som rastar dem. Första jag tänker när jag går här, det luktar mycket godare i Norrland. Och det är inga människor och inga bilar. That's why I love this shit. Men man går bara rakt över gatan när man vill. Det känner jag att jag aldrig kan göra i Stockholm. Så man alltid går på övergångsställe. She stands by the window, stares out the morning sun. She hopes for a clear view before the day is done. What can you do when your head over heels in love? Hey, cities. Hello? Hallå? Åh, jag har kattabstinens. Får jag träffa på det? Ja, du kommer med mig. Hejsan. Hej. Åh. Ska du komma till Sandris? Så
fin. Åh, vad stora tassar du har. Du är större än mina hundar, visste du det? Va? Mingo. Jag tror du heter Mingo. Jag älskar dig, Mingo. Du kan följa med mig om du vill. Jag kan hjälpa dig för jag älskar alla djur. Ja, du hade ett jättegulligt ansikte. Det var ganska litet för din stora kropp. Oj, så, så fin. Ja, Matte är här nu. Matte äntligen kommer. Gud, så mjuk jävel. Oj, vilken tova du har, Mingo. Är det ingen som tar hand om dig? Åh, Mingo. Hur ska jag kunna lämna dig? Jag ser att du älskar mig. Matte älskar dig också. Jag kan inte gå hem. Jag var här 20 minuter. Nej, men Mingo, nu vet du, mamma. Mamma måste gå hem, förstår du. Hej då, Mingo. I love you. Var bor du egentligen? Oh, ja, nu kommer Mingo. Men Mingo säger att mamma går nu. Oj, så duktig, Mingo. Åh, nej. Jag måste gå tillbaka till Mingo. Alltså, jag tror egentligen det blev något fel när jag föddes. Jag skulle egentligen ha varit djur. Sämre människa. Jag vill inte. Jag vill vara ett djur. Oh, nu har jag typ fastnat med Mingo i 20 minuter, så nu ska jag gå fort hem. Nästa problem. Inte kan han vara här. Han kommer ju bli överkörd. Måste hjälpa han över vägen. Jag är ju äcklad av sniglar. Det måste jag säga. Men jag hörde nu sin hudvårdspodd att liksom så här snigelsläm är jättebra för hyn. Så jag kanske är på hyn helt enkelt. Tar man den i skalet eller? Jag ska hjälpa dig, Slenderman. Så. Oj, så. Åh nej, jag bet ihop tänderna för en snigel. Jag har fan problem. Ja, oj, så fin. Jag tror jag ska börja så här varje kväll. Djur. Runda. Jag går runt på kvällen och letar djur som behöver Sandrisens hjälp. Äntligen har jag hittat mitt kall i livet. Något som jag är bra på. Men nu måste jag skynda mig hem till mina egna scener. No need to fight, but it's keeping her. Alltså nu är jag så trött. Jag sovde ju inte många timmar i natt. Och nu är klockan 11. Så jag undrar ju alltså hur länge var jag med Mingo egentligen. Sen började jag tänka så jag skulle jag flytta snigen längre ner i diket. För tänk om han börjar gå åt fel håll. Men nu måste jag alltså sova. Sen alltså när jag vaknar, då jäklar är det städning. Lägenheten, alltså det här är ju en helt ny sida av mig. Ni får se. Vad händer med mig själv, undrar jag. Jag låter vara stökigt. Det ligger kläder utspritt i hela lägenheten. Det här, jag berättade ju förra helgen när jag kom hem liksom klappkanon och tappade ut äggpaket. Det ligger kvar äggsås hela golvet. Så det här måste jag verkligen ta tag i imorgon då. Men som sagt, nu ska vi sova. Jag och mina älskade söner, så hörs vi imorgon. Men inte ska du ha halsband på dig. Alltså varje gång jag tar av en halsbandet. Jag vill alltid lukta på det. Det är inte typ äckligt. Det känns som om man luktar sin egen armhåla fast dog version. Kolla nu. Och ska slicka. Varje gång jag tar av det. Det är inte råkonstigt. Och jag har klämt överallt fast jag säger att man inte ska. Åh, jag har syndat. Förlåt. Och så har du två fågelben. Ja, du har fågelben. Kolla så gulligt. I've been trying my best for a while, trying to please everyone who's around me. I've been putting on my fake smile, even though I'm wasting time. I don't want to be trapped in a box, trying to be like the rest when I'm not. I just wanna go my own way, gonna let the past burn down. Cause honestly, don't wanna be. God morgon! Alltså vakna upp, 21 grader, solen skiner. Love this shit alltså, som kallas sommaren. Jag har fått en finne här på, rakt uppe på snoken. Och det känns så skönt att vakna upp och veta var jag har alla nycklar. Alltså det är en helt annan frid när man vaknar. Så nu har jag påbörjat tvätten och storstädningen. Som är högst upp på prio idag alltså. Det är som utomlandskänslor. Alltså det var en gubbe som sa det igår när jag väntade på flygbussen. Ja, en av gångerna när jag väntade på flygbussen. Då var det en gubbe som sa till ett gammalt par med. Jag som utomlandskänslor. Men sen, då börjar det här gamla paret berätta om deras bröllopsdag. Men vi hade ju bröllopsdag igår. Stängde av så här, det hade jag hörlurar. Jag älskar att tjuvlyssna på folks konversationer. Ja, och sen då sa hon då tanten. Hon bara, ja, jag uppvaktade med blommor och fika på morgon. Jag tänkte, men gullgumman. Det var såklart hon som var tvungen att uppvakta. Ja,
karar. Och sen sa hon så här, ja och då tänkte jag att då skulle han få välja vart han ville äta. Så hon bjuder ut han då ännu en gång. Och gissa då vad han valde. Och den här gubben som pratar om utomlandstjänsterna, han bara, ja jag vet inte. Men jag kop restaurangen. Alltså den dagen jag firar bröllopsdag på Coop-restaurangen. Alltså låt mig dö. En smärtsam död. Alltså det måste ju vara det värsta. Fira bröllopet på Coop. Åh oh, herregud. Nej, nej, nej. Men nu tänkte jag faktiskt ta en paus i städningen och göra klart en annan vlogg som jag håller på med. Jag har typ redigerat klart det mesta, men det är lite grejer kvar. Så jag ska göra bort det, sen kan jag ha full fokus på städning. Stuck in more in conversations with you. With you, I'm gonna leave it all behind. Find myself, I'm gonna start over new. Yeah. Vad vore mamma utan sina två pojkar? Ja, pitta på dig. Det är alltså 27 grader ute. Alltså, ska det vara sånt här väder hela sommaren? Okej, jag är nästan klar med redigering och städning. Alltså, jag känner att det här är mitt vanliga vardagsliv. Det är inte så himla kul att hänga med på. Men nu måste jag rasta de här jävlarna. Orkar ni gå i värmen? Ja, vi får se. Och alltså, det här är mitt bästa köp. Det här är min städ- och hundväska. Det är perfekt att ha liksom mobilen när man ska gå ut och gå. Man har kläder utan fickor. Man har någon hundgodisar, hörlurar. Alltså, det är perfekt. I'm on my way now. Viggo! Badar du? Oj, nej, kom här! Alltså han är så gullig när han badar. Han tyckte kul när det plaskar. Och då lekar han med sin egna plask. Oj, så skönt. Ja, oj, så skönt. Alltså fan, så varmt det är. Man skulle i princip kunna ha bikini. Nu bytte jag kläder igen här. Och jag har tog en långärmad svart tröja. Det var det sämsta beslutet ever. Här vill du. Alltså OMG, det är för varmt, 28 grader, promenaden, det tog all energi. Men vet ni vem jag såg? Alltså kändisspotting i Skellefteå. Jag såg Maja Gräddnos, the real motherfucking Maja Gräddnos. Alltså det måste ha varit hon, hon satt utanför teatern. Jag tänkte bara, ja men då har hon säkert någon slags föreställning. Och det där är den riktiga Maja Gräddnosen, hej hej. Sen kom jag även på här på promenaden att jag borde ju ta MC-kort. För just typ när jag var hemma, då var det en kille på en MC här då vid övergångsstället. Och jag antar att det är för att jag har åkt så mycket motorcykel i mitt liv och jag för fan uppväxt på MC. För när den då ska dra iväg, nu vet det blir grön, den accelererar. Hästkrafterna donar. Går så här skitfort. Alltså jag känner bara, alltså jag ville bara åka. Det är allt jag vill göra med att åka MC. Fy fan. Alltså jag alltid älskar allt som går fort. Det är därför jag älskar MC. Jag älskar galoppera på häst. Jag älskar karusell. Jag har någon kärlek till när det går snabbt. Men sen började jag tänka att jag skulle nog inte vara så bra på MC. Alltså jag skulle nog vingla. Vet jag kan ju knappt cykla liksom. Jag skulle vingla omkull och du vet köra omkull i typ så här 150. Alltså då är det ju godnatt i princip. Så andra alternativet är väl att ragga på han med MC:n. Han såg ganska snygg ut. Men det känns ju som att oftast är konstiga karlar som kör MC. Tro mig, jag var det på tisdagsträffen. Ni vet, det är bockskägg och det är skinnbrallor och nej, nej, nej. Det lät inte lockande. Nu måste jag dock ner i tvättstugan en sista gång. Sen måste jag redigera klart en video. Och sen, alltså jag bara längtar efter att ha en kväll för mig själv i soffan. Det var så länge sedan jag bara kopplade av. Och jag känner alltid typ så här, ja men om jag har varit på ett event i Stockholm, då måste jag verkligen, alltså, då vill jag bara som bara hemma, ta det lugnt, men träffa någon människa. Jag tror att det är typical för en introvert person, att man har varit på liksom någonting, ja men galejartat, och då måste man verkligen fara hem i ensamheten och ta hand om sig själv. Okej, tvättstugan. Min finne har evolvats. Vad fan, alltså, det, kolla, det är mitt på. Och det blir bara värre och värre. Åh, oh, jag ser helt sårad ut, bara. Jag får typ hitta på vad nämnas jag har blivit.
slagen liksom. Hellre det än folk tror på någon finne. Nej, men nu är det så här att jag filmade inget mer den där kvällen. Jag var på så jävla dåligt humör och kände att faktiskt fucking life. Som man känner ibland. Sen satt jag bara vid datan hela kvällen så jag hade liksom inget kul att filma heller. Men nu ser jag att den här videon har blivit lång ändå så det kanske lika bra. Och speciellt, alltså mitt vardagsliv är ju inte så jävla kul, ni vet. Det är promenader och det är data. Så jag tänkte egentligen bara säga hej då nu. Jag ska precis påbörja en annan vlogg. Tack att ni hängde med mig. Och förlåt för att jag har en tråkig måndag. Men vi ses snart igen. Hook forever. Bye. No end inside.